Hello, Leon Sky. Hello. We're going higher on top. Oh, you can see the world. Wow. I'm moving a little bit faster. Let's take you to there. Whoa, whoa, look at that. I'm driving so fast. Yep. Look at that, Mom. Did you even... Yeah. I never drive that. Never, ever. So it's gonna open up, come on, huh? Hey, Toya! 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 Hey! You're with Toya, huh? Aww. Leo! Yeah. Wow! Are you talking to that? Huh? Oh! Oh, God, it's water! Yeah! Hold it! Liam Sky now? Yeah? Next! Liam. Hey. Liam. Jag kan inte. Hur ska ni göra med det? Ska ni dö? Kagonga, oh my god. Mamma. Det är ju jättefarligt den här barnen. Men, nej, jag var här med en dagis en dag. Du, mamma jobbar till klockan 9 ikväll. Okej. Okay. Akta dig, akta dig. Vad ska jag du göra? Jag. Okej. Okay. Och sen jag. Håll i dig. Wow, wow, wow. Vänta, vänta. Jag ska sitta på den. Du vänta, Ella. Ja. Kom då, kom då. Vänta. Akta dig så du inte ramlar igen och på. Blåmärke och allt på dig. Jag ska sitta då här. Ja, ja. Sitta? Ska man sitta på den? Ja, jag kan inte. Okej, okay. Vänta. Då, klättra, klättra. Åh, den här barnen. Vänta! Mamma, jag kan också göra det själv. Ja, ska du göra det? Jag heter bara och stor barn. Mamma. Det är på stor barn också. Mamma. På mammorna med. Ja. Ja. Liam. Det får lilla barn, det får barn. Hör då, alla barn. Mamma. Dam, Liam. Jag har redan sett dem. Ja, de har redan sett, okej. Okay. Jag ska gå bakom, vi kan börja. What? Så, oh, hej. Klättra, klättra. Klättra, Liam. Klättra. Håll i dig. En gång Är det inte varm ute, barnen? Det är så varmt. Ja. Men lite kallt.
Hej. These kids never get tired, huh? Hello. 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 I told you, Kev. Kilia. Oh, Ella. Det här är hennes glass. Jag sa.